Mitt namn är Ove Ljungstedt och jag är byggherre för det här projektet, Gräshoppan 4. När vi skapade det här projektet så tänkte vi mycket på att det skulle passa in i miljön här i Södertälje och runt omkring oss med de andra fastigheterna. Vi har byggt huset i betong och det är tekniskt avancerat ventilationssystem som ger återvinning, vilket gör att det är dyrt i början men det återbetalar sig på sikt. Och vi har byggt med ett system med kungsbalkonger, vilket gör att det är härligt att sitta här uppe högst upp. Läget är också väldigt bra, så att bättre än så kan man inte få i Södertälje.